Då är filmen igång. Kom igen, Stoffe. 3 4, spänn inte för mycket nu. 5, andas hela tiden. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 17 18 19 20, och sista nu 21, yes. Tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, snyggt, 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, grymt. 1 och 10 1, 2 3 4, 5, håll in här bara, Sofie. 6 7 8, kom igen. 9 10, 5 kvar. 11 12, 3 till. 13 14 15, gå på vanlig kipping nu. Vanlig kipping direkt. Ja, 2 3 4, få med höften. 5 6 7 8 9 10, 5 till nu, håll dem här nu. 11 12 13 14 15, grymt. Nu är det bara 9 kvar. 207 207, ja, kom igen nu. In i väggen! 2 3 4, kom igen. 5 6 7, lätt. 8 9, grym. 2 3, kom igen. Kom igen nu. 2 3 4, 5. Kom igen. 6. 7, 2 kvar. 8. Ja. 9. 2 5 1.